God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Och idag säger jag faktiskt god morgon från Stockholm. Vi kom hit igår. Hur långt det tog att åka? Ja, 6 timmar någonting. 5,5. Vi är här nu. Jag är helt nyvaken. För att idag så ska jag på möte på Splay. Vi ska ta lite nya pressbilder och så. Och i den här videon så tänkte jag faktiskt svara på lite frågor under dagens gång. Så jag tänker att vi tar en fråga nu redan nu. Innan frukost. Och det är, ja, det var egentligen ingen fråga. Men jag vill bara säga wow vad du är unik. Och vilken otrolig klädstil du har. Och tusen tack, det gör mig jätteglad. Jag känner verkligen att jag har hittat den stilen jag passar i. Just nu. Sen vet man inte vad framtiden brings. Men man ska alltid sätta på sig det som man känner sig bekväm i och tycker är fint. Och alltså varje gång jag ska typ, jag vet inte, sätta på min outfit så kommer det upp massa så här idéer. Jag kan ta det plagget och det plagget. Och då vet man att då är man nog i rätt kategori så att säga. Och ni som har följt mig väldigt länge under åren liksom vet ju att jag har bytt stil flera gånger liksom. Och det är precis så det ska vara. Alltså man ska prova och våga prova. Och köra på det så länge man gillar det och sen så gillar man inte längre så provar man någonting nytt och sådär. För det är det kläder är till för tycker jag, att ha kul, prova och sådär. Ja, ska du ta och gå till frukosten då? Ja. Cool. Let's go. Mm. På hotellrummet. Frukosten var god. Jag tog pannkakor. Tyckte du att frukosten var god eller? Var den god sen? Ja det var. Mm, gött. Och nu har jag babblat ner mitt hår. För att jag sen ska kunna föna håret med den här. Helt enkelt. Och jag duschade det igår så att det är all fresh. Och jag ska ta och börja sminka mig också. För klockan är 10:20. Så att jag är klar. För att vid 12:30 så ska jag möta upp. Jag vet inte ifall att Fredrika. Jag vet inte om det skulle vara någon mer om Line skulle vara med. Ja, vi ska i alla fall mötas på lunch. Innan vi ska på möte på Splay. Så det ska bli kul. Eftersom att jag bor långt ifrån så träffas man ju inte jätteofta liksom. Men Fredrika och jag, we go way, way back. Vi tar en till fråga. Kommer du köpa egen häst i framtiden tror du? Jag vill ju väldigt gärna ha egen häst igen. Vi får se vad tiden, eller vad framtiden holds for me. Ja, men alltså såhär, grejen är att jag är ju helt dunderkär i medryckta hästen jag har nu. Alltså, åh. Oh. Jag kan inte prata nog om honom. Alltså han är så gullig. Och jag älskar honom. Och vi, jag känner verkligen att det är den här som jag passar så bra med. Jag älskar ju att vara i stallet. Alltså det har ju verkligen varit en räddning under tiden som jag har mått dåligt. Att få liksom komma till stallet. Få frisk luft. Röra på sig. Och djur. Alltså djur gör ju en glad. Liksom, så är det ju. Thank you.
nu har jag sminkat basen och sen så har jag fönat håret och jag har fönat så att det blir lite så här utsvängt. Så, och sen så har jag satt upp luggen så att jag får torka, eller vad säger man, kylas ner så. Och klockan är 11 och jag ska ta en till fråga. Och frågan lyder, känner du att du saknar något i livet just nu? Och nej, eller vad känner du Carl, saknar vi någonting? Nej, vi har det väldigt bra. Jag menar, vi har en lägenhet vi trivs i, vi har våra gulliga pojkar, båda har jobb de gillar. Jag menar, vad mer behöver man egentligen? Jag har det bättre ställt nu än vad jag hade det under min uppväxt, för att vi var väldigt många och sådär. Och hade inte alla pengar i världen helt enkelt. Så då blir det ju att man tar vara på livet mer, behöver inte mer än det jag har. Jag är väldigt, väldigt, väldigt tacksam över hur jag har det liksom, helt enkelt. Och att man är frisk och allt det här liksom. Så nej, kanske en häst. Det kanske jag saknar. Ha en egen häst. Nej, men annars så här är det väldigt bra. Sådär, nu är jag klarfixad. Jag har det här på mig just nu. Och sen så ska jag ta med mig ett ombyte för att vi ska ta pressbilder. Och då ska jag ta med en till outfit helt enkelt. Men this is my look. Jag ska ha en tröja över detta. Men vi ska ta och checka ut nu. Springa ner till bilen med grejer. Och sen så måste jag till lunchstället. Så vi ses på lunchstället. Jag är lite stressad. Walking on fire, trying not to bend my feet. I'm tired of fighting. Klockan är nu 15.26, vi har precis kommit till bilen och jag har ju då varit på Splay, haft möte, det gick jättebra. Vad bra. Ja, och sen tog vi bilder i studion, nya så pressbilder och så. Jättefina bilder blev det, så det var kul. Det var en sån här helt typ så här turkosblågrön bakgrund, älskar. Så jag har lite Instagram också. Lunchen var god. Det var faktiskt väldigt, väldigt bra caesarsallad. Jag är kräsen när det gäller caesarsallad för att de måste vara bra. Alla är inte bra. Men den här var bra. Så det var kul. Och nu ska vi helt enkelt börja åka hemåt. Jag har fått med mig sockerkringlor. Gott. Mm. Jag hann nämligen inte äta under mötet för jag behövde prata. Och nu kommer det ju vara trafik av dess like förmodligen i stan. För att vi måste köta på, för klockan är 15.27. Och det kommer ju bli kaos i stan när alla börjar sluta liksom. Och det är ju nu liksom. Så vi får åka. Och sen får vi stanna på någon maxen. Jag ska byta om till ett par tights typ. Åh, jag har ont i huvudet. Det är så mycket för hjärnan. Min hjärna är inte van med det här. Och så mycket folk. Jag menar, alltså, man kommer direkt från en pandemi liksom. Där man har suttit hemma och knappt träffat folk liksom. Och nu när jag kommer till stan, alltså min hjärna är mos. Alltså på riktigt alltså. Och jag som är såhär ett nervvrak också liksom. Och här så satt jag framför typ, jag vet inte hur många, 15 pers typ. Vi kör en till fråga. Vilka second hand butiker handlar du ifrån? Både online och vanliga. Vanliga, det är väl de som är alltså i stan. Det är ju bara att googla på second hand butik där man bor. Så kommer det upp. Det brukar vara typ så här Pingstkyrkan, det brukar vara Röda Korset. Ja, sådana där liksom. Sen online så kan det vara Thais, det kan vara Tradera, det kan vara eBay. Det kan vara Asos Marketplace, är väldigt bra. Men eftersom att på Asos Marketplace, det är ju liksom inte bara från Sverige liksom, utan det är ju all over the world, och då får man beredd på att det blir alltså lite dyrare frakt och tull möjligtvis liksom, beroende på vilket land man köper från och så. Men om man vill ha liksom svenska butiker, ja, då är det väl typ Thais och sånt, Depop som är appar. Rolig fråga. Hur många kristaller har du? Och var har du köpt de flesta? PS, älskar dina videor. Hur många tror du att jag har, Carl?
150 stycken. Tror du att jag är över 100? Ja, typ. Känns som det. Det är sten överallt. Jag tror absolut inte att det är över 100. Det hade varit... Nej. Jag får typ ta en video någon gång, en vlogg, när jag räknar alla mina kristaller. Det hade varit en kul video. Nu ska vi chansa här och köra och fram, tror jag. Ja, gör det. Jag tror jag chansar på det. Men jag gissar på kanske 50. Jag menar, jag har jättemånga små, det är det. Och vad jag har köpt de flesta, ja. Det finns alla möjliga butiker. Det finns Ola Moon, det finns kristallrummet.se, det finns noel.se eller .com eller vad det är. Det är bara att söka på kristaller och stenar online och så kommer det upp massa. Jag har med mig 3 kristaller idag. Ska jag visa vilka? De här, alltså det är asnice typ såhär, för jag har ju en sån grej att när jag typ är nervös eller såhär, då sitter jag och river på nagelband och jag käkar sönder min käft. Så då kan man sitta och greja med en sån här liksom. Som en fidget grej. Pratar du med mig eller? Nej, jag pratar med... Jag vet faktiskt inte. Jag pratar inte tom inte. Nej, men jag har en ametist. Jag kan tyvärr inte prata med oss. Amazonit och en golden healer. Klockan är nu 18.40, vi har ätit lite på Max och vi rullar vidare. Jag tänker vi ska ta några frågor. Om du fick jobba med något annat, vad skulle det vara då? Kommer du att plugga till det i framtiden? Alltså så här, vad jag har insett, det är att om jag ska jobba med något annat, alltså så här, jag har ju den inkörsporten redan liksom så här, att i och med att jag är en influencer så kan jag ju typ sen bli något annat, kanske, jag vet inte om det är tv eller att jag jobbar bakom och alltså typ som splay, alltså sånt där kan man ju göra. Om jag vill göra något helt annat som inte har med den här världen att göra, så har jag insett att jag skulle öppna en skönhetssalong. Visst tycker du att det är en bra idé? Ja. Ja, alltså för jag älskar ju allt det där. Alltså jag tycker att det är så kul med hår och naglar och browlift och alltså såhär. Så att jag kan ju liksom göra en himla salong. Och så kan typ frisörer hyra in sig på stolar och jag kan gå en sån här riktig utbildning så att jag har en licens eller något sånt, så jag kan göra naglar. Nej, det hade jag tyckt varit kul. Bara så här good vibes. Åh, ja nej. Så det hade jag gjort i så fall om jag skulle göra något annat. Känner du att du har blivit bra bemött av vården? Och då gissar jag ju liksom i och med psykisk ohälsa. Och jag har ju inte gått via vården på det sättet, alltså så här, utan jag har ju gått via ungdomsmottagningen. Men jag vet inte om de ingår de i vården. Jag vet faktiskt inte. Men jag gick ju via ungdomsmottagningen då. Och där kan jag liksom uttala mig. Och jag har alltså bara positivt att säga om ungdomsmottagningen. I alla fall här i Karlskrona där jag har gått. Så bra bemött. Jättelätt att prata med dem. De är förstående. De vill liksom hjälpa en. Och sådär. Har ni sålt Skodan nu när ni har en ny bil? Och nej, det har vi inte. Vi har kvar Skodan. Det var ju så att anledningen varför vi ens alltså köpte bil, det var för att Karls bil gick sönder. Och då skrotade vi den. Typ. Alltså, nej, vi sålde inte först. Ja, men det är väl tekniskt sett skrota den. Karl kör ju Skodan nu helt enkelt. När han ska till jobbet och sådär. Så så är det. Nu har vi i alla fall 2 bilar som funkar. Så det är ju bra. Och, varför har ni inga gardiner i lägenheten? Och det är... Alltså så här. Jag hade gärna kunnat ha gardiner. Men jag vet inte hur man ska kunna sätta upp dem. För att vi har så konstiga fönster. Alltså om man tänker typ bakom soffan så har vi 2 stycken fönster. Men de är ju 2 helt olika storlekar. Och då tänker jag, okej, hur 17 ska man sätta en gardin då?
skitkonstigt. Ska man ha en lång gardinstång och så ser det två konstiga fönster? Kan man ha det så? Jag vet inte, jag kan ingenting sånt. Så vet ni, let me know, för jag hade gärna kunnat ha ett par färgglada gardiner. Det var... Hur känns det att din kille är så mycket äldre än du? För mig känns det väl... känns bra. I like older men. Men så här, hur känns det för dig? Tycker du att det känns konstigt att vi är... vad är det? 6 år emellan? Nej. Du är så kortfattad. Nej, nej precis. Alltså så här, funkar man tillsammans, då funkar det ju. Alltså då är det ingen problem med åldersskillnaden. Jag menar, vi är ju på samma plan i livet. Vi vill samma grejer. Har samma världssyn och åsikter för det mesta. Liksom, så här, så att då är det inga problem. Hur visste du att du var deprimerad? Ja, jag märkte ju själv att liksom, så här jag mår, det är inte bra. Och jag, alltså jag menar, man märker väl så här vad man har för typ av tankar. Att vissa är så här, nej, sådana tankar borde man inte ha. Det kanske är någonting som jag borde kolla upp. Liksom så. Liksom. Så att det kommer till ett punkt liksom där jag alltså mådde så himla himla dåligt. Jag visste inte vad jag skulle ta vägen längre. Och då skickade jag ett mail till min barnmorska, eller vad säger man, den som jag hade kontakt med på Umeå. Barnmorska? Heter det inte så? Nej, jag vet faktiskt inte. Nu blev jag osäker varför det blev. Ja, nej, men i alla fall, jag tog kontakt, jag skickade i alla fall ett mail till hon som jag hade kontakt med på Umeå. Och hon fixade en tid med kurator, psykolog eller vad det var, som i sin tur fixade tid med läkare. Och ja, så började jag och pratade mycket. Och ja, blev diagnostiserad via läkaren. Ja, så gör jag väl så. Alltså det är verkligen det, det är det bästa beslutet jag har tagit. Och jag fattar inte varför det dröjde så himla länge. För sen när man väl gjorde det, då är det så här, ja, det här hade jag kunnat gjort för flera månader sedan, varför gjorde jag inte det? Och då hade jag liksom kunnat få hjälp i ett mycket tidigare skede innan det hade gått så långt som det faktiskt hade gått. För att nu är jag här och jag kan njuta av livet. Så det ska vara. Tummen upp för oss. Kanonkul! Det är dagen efter, vi kom hem, alltså vi typ 10:30 igår. Och som ni kan tänka er så slocknade vi på en gång när vi kom hem. Så jag hann ju helt enkelt inte avsluta videon. Men vad jag tänkte att, eftersom att jag pratade lite om kristaller, såhär typ hur många jag hade och så, så kan jag faktiskt ta avsluta videon med att visa. För att när jag kom hem så var det ett paket som hade kommit med lite nya kristaller. Så jag tänkte, why not show you guys. Så kul. Först ut har vi den här. Så den här är typ alltså halvpolerad, för att ni ser nedre delen är rå och sen här uppe själva den här spetsen är polerad, ser ni? Så jag köpte den och den här, alltså två stycken såna här, och det är rosenkvarts då. Superfina, och jag har inga såna här halvpolerade sen innan, så det är kul. Och så när vi pratar om rose quartz, så har vi det här tornet. Den har väldigt, väldigt mycket pigment. Så den är jätte, jättefin den här. Sen har vi ett litet mindre torn. Det här. Som också är en sån här jättedjup grön färg. Detta är aventurin då. Rosenkvarts. Fast det här är en ängel. Kolla vad fin. Och sen så också en till ängel fast en ametist. Och ni ser på den här, alltså så mörk, fin lila. Och jag tänkte så avsluta den här videon nu. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med.
Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!